har vi här resultatet av mitt lilla experimenterande här idag. Här har vi då en VersaGrip Light. Och den har inga vingar på sig, men den har fått en kilsula inuti som höjer upp trakten lite. Och den har också fått plugg, så att om man ska ha hästen ute på snö och lera så behöver man inte oroa sig för att det ska komma in någonting. Jag tycker att det kan vara faktiskt bra att ha det. Bara man ser till att man lägger ordentligt med Artemud på strålen innan. Och att man kanske har en dimm också över som tryckavlastar och ser till så att det fyller ut lite granna så det inte blir för mycket hålrum. För att då slipper man hålla på och oroa sig för att det ska komma in en massa saker i skorna. De är ändå rätt breda och täcker ändå en del av hoven redan ändå. Så det här är kilsulan och pluggen. Sen har jag också gjort en sko här bara för att visa att man kan sätta på vingar själv. Så den här har jag satt på vingarna på nu. Det blev inte jättesnyggt men det fungerar för att svetsningen blev väldigt rejäl så de har liksom smälts ihop med varandra. Och de här vingarna är, de kallas för stealth tabs. Ursäkta min engelska. Men det betyder osynliga tabs på engelska och att de är genomskinliga så de ska liksom integreras med hoven. Och de använder man superlim till. Så om man gillar superlim så kan man använda de här tabsen då. Sen har vi en Versa, Easy Shoe Versa Grip Glue heter den här. Och det här är samma sko i grund och botten men andra vingar. Och de här vingarna sitter ju på när man köper dem och det är hål i dem. Så det är inga superlim tabs utan det här är för tvåkomponentslim, alltså tjockare, typ segare lim. Och smaken är olika vad man föredrar att limma med. Men det här ger inte samma osynliga intryck. Men limmet brukar synas lite mer på de här. Men de fyller ut bra på ojämna och liksom gropiga hovväggar. Så kan den här vara bra för att då behöver man tjockare lim för att det ska täcka ordentligt. Den här har jag satt på rockersulan på. Det kanske är svårt att se på filmen men det sitter alltså en extra sula under här som jag skruvat fast. Och den är som en gungbräda, rocker, för att hästarna lättare ska kunna rulla över. Både åt framåt, bakåt och även åt sidorna. Så den är liksom en gungbräda över hela hoven och det är bra vid rehab av olika slag. Och Versa Glue som jag har här och Versa Light som jag har här. Båda de skorna har vi rabatt på och jag vill tömma lagret på dem därför jag har för många olika sorters limskor. Och det finns ännu fler i lager förutom de här. Jag har Speed i lager till exempel och jag har Octo i lager som bygger på i princip samma typ av sko. Så för er som vill modda själva med skorna så är det här en väldigt bra lösning. Och skulle det vara så att ni saknar någonting i lagret så kan jag ta hem det om ni skulle vilja komplettera med någonting speciellt då. Men passa på att handla de här nu när det är rea på dem hela månaden ut. Och skaffa en värmepistol om ni ska hålla på med värmesvetsning. Den här pipen, det är en reduceringspip som finns att köpa på Clas Ohlson och Bauhaus och överallt. Som passar till de flesta värmepistoler och den är väldigt bra för den centrerar värmen väldigt mycket så att det blir mycket varmare. Och då kan man liksom rikta strålen. De här är också väldigt bra att använda när man ska jobba med värmesvetsning. Det är skinnhandskar och skinn är väldigt bra för att slippa bränna sig. Bauhaus Hästra heter de. Jag har satt vingar på de här skorna nu och jag tänkte visa hur det gick till. Alltså jag är nybörjare på detta, ni får ju tänka på det. Jag har gjort det en eller två gånger förut och då hade jag såna här 11 fingers heter de. Det är sånt här långt band med så kallade fingrar. Och de var lättare att sätta på ska jag säga för att de ligger ner på bordet medan man kan rulla skon över dem. Medan de här vingarna är betydligt styvare att jobba med och ganska korta. Så jag gjorde på ungefär samma sätt som jag gjorde förra gången. Och ja, ni får kolla hur det gick. Det behöver inte bli speciellt snyggt och det blev det inte. Men jag tror att svetsningen blev så pass rejäl så att den ändå håller. Så här blev det. Sen tycker jag att när man ska sätta den här på hästen sen så tycker jag att det är bra att ha en värmepistol just för att värmer man då upp vingarna när man sätter på den på hästen då lägger de sig mera jäms med hovväggen. Och så är det viktigt att få fram tån ordentligt så att inte det blir
försenad överrullning. Man kan ju också lägga mer överrullning på de här om man vill. Det är ju bara att ta raspen egentligen eller en vinkelslip och slipa tillbaka den. För att börja nu då så vill man ha den här sidan ner, den sidan ner mot bordet. Man kan trycka fast den. Och man måste givetvis börja med att värma här och här och så får jag den första biten ihop. Därför så vill jag ha en markering, inser jag nu. Och då kommer jag markera ut vart jag vill att den ska sitta så att jag verkligen vet vart jag vill ha den. Så jag börjar med att markera ut. Då börjar vi. Det gäller att sätta dem åt rätt håll också. Så var den skulle sitta, ja. Och så börjar vi med den delen här nere. Nu när den sitter på här nu så vill jag ju fortsätta att värma hela vägen, men jag vill ju värma insidan här inifrån. Så jag försöker att hålla upp här lite så jag kan värma både på vingen och på skon samtidigt. Om jag klarar det här så klarar ni det här. Så, nu sitter i alla fall hälften ungefär. Fortsätter vi lite till här. Jag håller upp med fingrarna här och ser till att jag kommer åt. Känner man att det kanske inte är tillräckligt mixat så kan man gå in bakifrån här. Till. Okej, nu är det fronten kvar här som sitter löst. Förande. Nu är den helt integrerad här. Okej, det blev inte det snyggaste resultatet kanske. Jag tror att jag kanske värmt lite väl mycket, men det viktigaste är ju att det sitter ordentligt, eller hur? Nu är den här vingen ganska mjuk också. Jag rekommenderar att värma de här innan man sätter den på hästen också. För då formar de sig bättre efter hästen, då är de inte lika stela. Så det är bra att ha en värmepistol även till det syftet. Okej, då är den ena sidan klar. Som sagt, inte det snyggaste, men det ser ut som att det sitter. Sen så, innan man ska sätta den här på hästen så tycker jag att man ska lägga den i kallvatten så att den riktigt kyls ner först och inte riskerar att gå sönder. Då ska vi ta den andra. Och den skulle sitta här, sa vi va? Här har jag gjort en markering för den. Jag kan ta bort från lite mer, men bort.
fortsätta gå den här biten. Vad är det också? Jag sitter just nu. Så blåser jag in härifrån. Lite svårt emot. Oj. Jäklar, nu vämnar jag för mycket. Nu håller den på att klistra sig i bordet. Alltså, ni ser ju att jag är nybörjare. Gick mycket bättre förra gången, måste jag säga. Shit, vilket experiment det blev, hörni. Bra experiment blev det. Men ursäkta mig om det inte blev vackert. Så kan det vara när man ska göra något nytt. Så blev det. Jag skulle vara nöjd med denna som ett nybörjarprojekt. Och förhoppningsvis så blev det bra mixat i alla fall, så att det sitter. Det är det viktiga på en bra ihopsmältning. Okej, då börjar vi med den här som ska då få en plugg inopererad, vill jag säga. Den ska alltså sitta så i skorna. Så att det blir helt tätt här bakom. Då har jag fått med en uppsättning med skruv som jag ska använda. Och den ska skruvas in. Här finns det hål. Här finns det hål. Här finns det hål. Där, där, där. Så det är 6 stycken skruvar. Vi börjar. Sätter. Och när den är klar så ska vi sätta på en kil, en sån som är lite tjockare här bak och tunnare här fram. Då ska man lägga den räfflade sidan mot hästen. Så. Men för att få den här att ligga still när man ska skruva och den inte ska wobbla omkring, så finns det piggar här. 4 stycken piggar. Och de ska sättas fast i hålen här, så måste man först borra hål i dem. Då ska vi markera med tuschpenna först. Vi gör markeringar. Det ska motsvara de här pickarna som sitter där. Så tar vi en borr. 5 mm. Jag tror det är en träborr faktiskt. Okej, vi provar, får vi se. Om det går i. Ja, den satte sig ganska bra här.
Så nu är det bara att sätta fast dem med tre skruv som följer med. Det ska sitta tre skruv, en där och en där. Se hur djupt in de går i materialet. Det ser man också. Kyl. Jag tänker att man skulle kunna limma den här delen om man vill att den ska sitta helt och hållet fast. Annars kan man ju sätta skruv här fram också. Men det följer bara med tre stycken per kylsula. Sen ska jag också visa att de här kanterna som sitter i skon, jag vet inte om det syns så bra, men det sitter som kanter på insidan, den kanten. Det är för att det inte ska komma in lera. Den kan man klippa ner. Den behövs inte om man nu har snösulor på eller plugg. Så behövs inte den här kanten på insidan. Den kan vara lite överflödig i så fall. Då är det dags för rocker att sätta oss på för den här. Nu ska vi sätta ska ju då passas ner i hålen. Den fäster ju exakt under här i mönstringen. Så ser den ut så underifrån, så den vaggar. Okay. Det är 8 skruvhål jag har räknat ut nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vi sätter det i alla helt enkelt. Då sitter rockern på. Med 6 skruv. Nej, 8 skruv, förlåt. Så här ser det ut. Då är den lite så här gungande. Stabil. Den är också väldigt hög då. Så att man är medveten om det. Att höjd, den bygger lite höjd på hästen. Men det kan vara skönt för en häst som har till exempel fånghistorik och artros och andra problem. Och en sån här.